Varför försöka en enda liten stilla flock? Stunden kommer kanske aldrig tillbaka. Ja, men vi vill ha clownerna här därför att de bringar in liv, lek, lust. Det är som om det är en energiförhöjning som stannar kvar. Så det är många i personalen som har liksom haft väldigt roliga stunder och ser sina kontaktpersoner så, på ett annat sätt. Och det kan ge idéer till hur man kan vara med varandra. Titta vad snyggt! Det är väldigt speciellt att vara clown på ett demensboende för att vi möter människor som befinner sig i så otroligt olika lägen i livet. De kan ha gått väldigt långt in i sin sjukdom eller vara ganska friska och pigga. Hej då, Anna. Hej då. Ha det gott. Vi syns en annan dag. Härligt. Det gör vi. Mm. Alltid kul. Ja. Mm. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Ja. Ja. Ha det bra. Ja. Mm. Tack alla ni som hjälper oss att sprida glädje. Jajamensan.